Så där ja. Och jag tror det var någon läskig sak där. Hallå allesammans, välkommen till med smutsen. Vi spelar Valkyrie Elysium till PlayStation 5. Finns säkert andra format också. Det är bara det jag har koll på. Vi spelar vidare. Vi spelar den här Valkyrian som Odin har skickat ner. Vi sprang upp och kollade där precis. Jajamensan. Så ja, vi springer vidare. Game on liksom. Game on! Så vi säger. Be the first to strike. To my son, noble Imperial. Let's go! That! Jugglar. Det är skönt. Det är rätt så skönt kommat ändå, får jag säga. Kommer vi in där? Det finns en kista. Åh! Det var inte mig han slog på. Jag har knappt tagit någon skada. Bam! We must heal our wounds, så de har full hälsa. Det är nice. Här har vi en blomma också. Finns den på kartan? Det gjorde den. Science! Säg! Since ancient times, the nobility have thought nothing of using other people as pawns to serve their means. You heard the story of Romali's great guardian being burned at stake? Surely. Yeah. Jag vill ta trapporna istället för att hoppa över för säkerhets skull. Visst att hon brukar vara mjuk i knäna, men you never know. Vi kom inte längre åt det här hållet. Nej, det tog stopp här faktiskt. Även uppåt, eller? Tänkte om det fanns någonting att haka sig. Nej, det var ju lite... Blä. Fine! Eller kom vi... Jo, vi är... Okej, fråga mig inte hur jag hittade hit. Det var en slump. Jag gick tittade om det fanns någon typ vägöppning, så sprang jag mot den ställe som bara var... Oj. Så, ut. Så, nice. Be the first to strike. Be the first to strike. Såg det ut som att man skulle kunna komma in där upp till. Värsta här typ pipen där. Vi ska kolla om det här är rätt håll förresten. Jajamensan. Tack för att jag bara sprang på. Vi använder ju inte den här spiritual searcher. Och här har vi en side quest också. Vi har en blomma att plocka upp där också. Yeah. We're on track. Ja, just det. Och där kan vi ta av oss, de behöver jag inte ha. Ska vi se, vi skickar fram den. Och så gör vi så där. Och så springer jag, och sen... Aj, stop poking me! Nej, nej, och du... Han typ verkligen sänkte mig. Nej, de dödade trädet. Mother F's. Hur går det? Fan, nu är det två som har tuggat på mig. De nådde ju mig typ aldrig. Jag tänkte säga, varför börjar du sparka för? Du har ju värsta svärdet att slåss med. Synd att vi inte fick det trädet då. Buhu! Jag försökte faktiskt få bort alla, men de var... They were quick. Stay vigilant.
Ja, det verkar inte vara spela någon roll om jag grejade det eller ej. Såg ut som en dörröppning här, men på kartan. Därmed. Där har jag ytterligare en dörr. It'll be fine, it's all going to be fine. I got the ring now. And that's what matters. Okay, one more time. Hannah, would you do me the honor of being my life? Damn, messed up again. Being my life. Det var nästan lite tragiskt det hela. Here ends your... Okej, okay, jag trodde du skulle kunna hoppa över där. Vi får... Oh, då... Oh, just den här sidequesten, ja. Den har du på att missa. It would appear that you are able to see me. I was once a lord of this land. It has been some time since those days, though. For whatever reason, I cannot bring myself to leave. I worry about my domain, about my people. Would you help me? Would you take me to my people settlement? Yes! If you give me a good upgrade. Jag kommer ifrån... Vi sprang upp. Det verkar inte direkt finnas någonting ute att hoppa till, så då börjar det regna också. Ja. An easy fight. Nu missade vi en där. Aha. Oh yeah, got him. Det är, alltså jag får ibland den här musiken som kickar igång. Påminner lite om ner. Okej, okay, nu ska vi se. Fire. Så vi går väl bara in och sen gör vi en sån där. Sånt som händer när man inte har tagit lockar alltså. Då skickar vi fram min kompis. Och får hjälpa till att slå på alla. That was simple enough. Det är mycket kistor då, det gillar jag. Ja, här finns det en blomma, jag bara kollar för säkerhets skull att vi försöker vara så noggranna som möjligt. Jag kan inte gå vidare där, vilket betyder att jag måste upp här då. Va? Jag hittar den utan ens använda den här spiritgrejen. Slave rags, one of Cypher's soul relics, resemble the rags he was once attired in during his life as a slave. Then a goat! Vadå fläsk? What the WTF are you waiting talking about? Oh! Nej, innan vi fortsätter. Om du minns tillbaka nästan ett dygn i eten, så kommer du ihåg att jag nämnde att jag hade läst att Nintendo har flera spel typ färdiga som bara väntas på att släppas. Hur många andra företag är det? Nu såg jag en nyhet att Nintendo är nu Japans rikaste företag. De har inga skulder och de skulle kunna köpa ett land eller två, står det i den här artikeln. De har 10,6 miljarder euro. Och inga skulder.
Oftast så har ju alla företag skulder, även om de gör så här tiotals miljarder kronor euro i vinst varje år, så blir det ju ofta så att man skuldsätter sig för att göra vissa investeringar som man inte vill belasta bokslutet ordentligt av då, när låga räntor och allt sådär. Ja, sen får vi, sen, men Nintendo brukar ha liksom så här varannan grej, men om de bara gör det rätt, det vill säga bättre hårdvara, det ska vara större skärm, lite bättre batteritid, lite bättre grundkontroller och allt sånt där, så kommer ju den, och sen bakåtkompatibilitet, så kommer den här maskinen inte vara något bekymmer. Jag kollar vidare här då att på 25:e plats har vi Bandai Namco, 38:e Square Enix, 50:e Konami. Det är rätt intressant att det nämns med tanke på att de inte gör något tv-spel längre. Sega på 63:e, 88:e Capcom. Men Sony då? Sony måste vi finnas med. De måste ju vara ett av de rikaste. Strunt samma. De behöver bara göra allt bättre. Ja, men de behöver bara göra allt bättre egentligen tekniskt. De behöver liksom inte göra så mycket mer på de övriga punkterna, alltså när det kommer till spelen. It is said the gods honor the souls of brave warriors by having them fight in their behalf. So do not fear death, brave soldiers, fear only cowardice. You must fight with courage until your last breath. Det känns liksom ändå att de har väldigt, även fast det här är kanske simpelt i spelmotorn att göra, men att de satsar mer på vågor i havet än vissa andra grafiska detaljer i spelet. Here we go! Oj. Kom, det var någon jävel som soppade ner mig ganska hårt där. Det var en flygfät där. Det. Första gången jag fick stryka en sån. Killing you, killing you, killing me. Ja, vi måste skydda det här trädet. Så. Men finns det risk att det inte blir en ny export för att Microsoft bara går tredje part? Ja, det var ju rykte om grejer det, och det var väl liksom lite att Halo skulle komma till Sony och såna där, alltså PlayStation och det. Men de försvarar ju sig med att det är ju också att eftersom de har köpt Activision Blizzard och, eller Zenimax eller vad det hette, så publicerar de ju, och det är väldigt många spel redan nu på Sonys maskin egentligen. Det var typ så de typ rättfärdade. Deras Xbox, vad heter det tjänst för att kunna prenumerera på? Game Pass. Så ja, Game Pass. Har ju typ varit 34 miljoner användare eller något sånt där. Har väl inte blivit, blev en succé, men det har inte liksom växt så som de hade tänkt, om man säger så, heller skulle jag vilja påstå. För de siktar ju på 100 miljoner användare. Och då måste man ju börja bredda sig. Men de har ju sagt att Game Pass inte ska komma till Sonys maskin. Och varför skulle Sony vilja, eller Nintendo för den delen, ha Game Pass-spelen på sin maskin? Jag tänker bara rent praktiskt. För då är plötsligt så bara, ah, men nu släpps ju, säg då, Halo på Game Pass, på release. Och då kan ju inte Sony eller Nintendo tjäna pengar på det. Så Game Pass kommer ju aldrig komma till någon annan format, om man säger så. Och tanke på att Game Pass är ju också en sån som jag som främst spelar på konsol, tänker ju att den är ju lite onödig på ett sätt, eftersom varför gör Microsoft en konsol när de ändå släpper spelen på PC i princip samtidigt? Xbox kan gärna gå och dö, men det är sagt tack för Xbox, den har varit... Handkontrollen på Xbox 360 var jättebra, bortsett från styrkorset. Den hade jag, har jag alltid haft problem med. Men i övrigt så älskar jag ergonomin på den maskinen. Eller på den handkontrollen. Nej, så att det ryktas sig om det. Så det får vi väl se. De försökte ju redan egentligen innan att det skulle bara vara en typ en
inga CD-skivor på Xbox One var det väl redan. De fick en jävla massa backlash på liksom när det begav sig. Så att de är lite så här. Nej, så för mig skulle inte spela någon, alltså. Helt värdelös på andra. Jag tyckte aldrig att jag fick en känsla liksom som Sonys här på nu på är det ju sig femmans kontroll. Ja, det såg likadant ut på 4 DualShock 4 där eller vad den heter. Det är bara knappar så här. Det fungerar jättebra. Nintendo har alltid haft ett jättebra styrkors. De har ett jättebra styrkors igen på sin Pro Controller här. Men på något sätt så ja, nu den har legat ett tag. Så har det här styrkorset aldrig liksom, den har varit så glidig på något sätt. Jag känner inte riktigt att jag tycker vänster att det är vänster, utan jag har alltid tyckt att man, det blir lite snett på något sätt. Och det upplever inte jag med några andra märkeskontroller. Nej, men om jag tänker på i övrigt då, vad, om man säger så här, vad erbjuder Microsoft konsolsida marknaden som inte finns någon annanstans, om man säger så? Nu ska jag läsa här. According to legend, despite the Allfather Odin being the chief of all the gods, he also possesses a surprisingly human side. He has a weakness for alcohol and women, and it's said that he comes down in the form of an old man, a peasant or a boatman, to woo any woman he finds particularly beautiful. Perhaps he's even more come visit me before. De är erbjuder. För jag kommer ihåg allt prat på E3 en gång i tiden när det var aktuellt. Ja, det här ska komma till Xbox 360 och grejer. Men det var ju bara för USA:s marknad. Det kommer ju aldrig till Europa, vissa funktioner och grejer. Vilket det var en besvikelse, eftersom jag gillade Xbox 360 mycket bättre än PlayStation 3. Men i övrigt så är det liksom att de har ju liksom ingenting som jag känner som sticker ut för att man ska lägga pengar på sin. Och ska man vilja ha liksom haft möjlighet, om man bara, men de har ju Game Pass som du kan spela både på konsolen eller på datorn, om man säger så, PC:n om man säger. Man kan då koppla, har man konsolen kan man spela alla typ flashiga spel på, men de är bara, men nej, jag köper inte. Bill Gates. You know it. Bill Gates som köper massa, jag läste någonting att han är typ den personen som köper odlingsbar mark i USA mest också, eller något sånt där. Ganska bizarr grej. Egentligen, om man säger så. 5 år nu. Ja, det är egentligen så är det en ganska halv bizarr grej att hålla på med sådär om man är en tech-miljardär. Vi ska väl neråt vidare här bara. Jag vill bara kolla att det är korrekt att jag inte gjorde bort mig någonstans på vägen här. Nu, där! Vänta, vi tar den stora först och sen kan vi sakta på de här små tottarna då. Ja, det var ju easy. Åh, just som bra. Han vill att vi ska äta the bugs och så har han kött. Så han har kött i sina rika polare. I skogen, de bror sig. Alla som pratar om så här klimatet, var vi hade bara, ja. Klimatet och allt sånt där. Då brukar jag ställa frågan. Varför smälte inlandsisen över norra delen av jordklotet en gång i tiden? Det fanns ju liksom, vi hade inga industrier. Vi hade inga
massproducerade kossor som stod och släppte. Massa bra skit där ute i luften. Men ändå så smälte den här isen från norra delen av jordklotet. Och sen dess har i princip isarna har smält. Just saying. Just saying. Ska vi kolla kartan här snabbt innan vi bringar in. Det verkar som att vi fångat det mesta där. Ja. Att kunna beskatta och kontrollera folk istället för kristna. Det är precis. Klimatet är ju den nya religionen om man säger så. Och vaccinet, om man säger så, om man ska tro foliehatten och allting, på ett sätt var ju bara att se hur många procent av befolkningen som är lydiga staten. I'm so lucky to have been accepted as a soldier up to the castle. The royal capital is in a complete state of peace. So I never even seen a day of fighting. I just get to sit around and collect my free meals. Ah, thank the generous gods that will live in such a glorious time. Foliehattare, än så länge så har ju de här foliehattarna haft mer rätt på när det kommer till corona och vaccin än våra ledare har haft liksom. An easy fight. Sorry. Rushed. Så nu är Dodge här gjorde. Bye bye. It was very simple enough. Skillnaden mellan väst och Kina är att Kina vet vi att media är bara propaganda. Ja, det var bra sagt av en kines. Ja, men det är egentligen bara, jag vet inte om du har hängt med vad kära oppositionsledare Magdalena Andersson har gjort här sista tiden. Kan vi komma upp här förresten? Det kunde vi. Spännande. Kanske inte superspännande, men jag bara... Per Henrik, ja. Fake news, 13-1 på smutsen. Det är inte fake news. You can only buy it officially if you have 13 rätt på stryktipset. Han har ju varit en entreprenör, han har sålt för sina egna företag och allt sånt där, så han har ju en hel del pengar, så han kan ju göra vad han vill på sin fritid. Han behöver liksom inte lyfta lön på det sättet som en Svensson gör. Men nu börjar de ju prata om att de ska lagstifta sånt där för att det ska redovisas var alla pengar kommer ifrån. Då vill ju att sossarna redovisar alla som köper deras lotterilotter, alla personer som gör det. Och alla personer redovisas då vilka de skickar till kronofogden liksom. Mortal suppression. Tjena Limpan, what's up? Han har råd med studio att göra videos, måste vara ryssfinansierat. Alltså, jag skulle kunna göra om mitt lekrum här bredvid som vi kallar det. Jag har liksom ljudmattor i taket, det sätter vi där också så att vi liksom får med lite dovare ljud. Och köpa vettiga mikrofoner, myggor så här. Det kostar inte så mycket. Jag har en systemkamera här bredvid. Den funkar alldeles utmärkt att spela in på. Det är bara liksom... Behöver inte en sån där dyr som jag har. Det är bara att köpa ett par stycken för typ i 6000 kronors klassen. Tre stycken att ställa upp. Och sen har man någon som... Kan man sippa och klippa mellan tre olika kameravinklar. Och så är det klart. Och sen är det bara en green screen så har man en bakskärm eller något sånt där. Det behövs liksom inte några pengar direkt. Precis, han är ju självutnämnd libertarian. Du har fått 13 rätt, hur beställer jag då? Om du har fått 13 rätt på stryktipset, inte Europatipset, måste vara stryktipset. Då brukar du, nu vet inte jag, senast jag fick det som var förra hösten här då. Då fick jag ett mail av Svenska Spel som sa grattis till 13 rätt. Här får i det här mejlet så finns det en länk till inloggningssida om du vill köpa 13 rätt souvenirer.
Och då fick man även med en kod i det mejlet. Så när du skulle beställa så började man ange den koden för att kunna då bekräfta att det är den här gången du har haft 13 rätt som du använder beställningen då. Så jag har haft 13 rätt 3 gånger, så jag har 3 stycken sådana här, och den senaste jag har är fortfarande inplastad här ute någonstans i rummet bredvid, om jag säger så. Jag tror vi springer åt det här hållet först, men jag är lite mystiskt åt... Vi kanske ska hoppa över där också, men... I go where the flower is. Så att... Om du typ... Jag tänker tillbaka, jag fick ju typ 2016 fick jag 13 rätt första gången. Och då kunde jag köpa, om man säger så. Så att ja, de har ju hållit på, och då hade de ju tagit bort det och sen tagit det tillbaka igen. De hade typ börjat återintroducera det sen 2018, om man säger så. Here ends your miserable existence. Ska jag hinna med lite att spela också här? Kan inte bara sitta och prata, även om fast det är skönt. När vi pratar om så här dumma folk i stora positioner tror att de är smartare än alla andra. Men sen insåg jag att jag är fattig, så libertarianism fungerar inte för mig. Norsk nazist, okej. Okay. Highwaymen, bandits, murderers. Så du allierar dig alltså med norska motståndsrörelsen. Eller, ja, whatever. This world has them all worse besides, mind you. They say they're just trying to get by. I say this must be the end of times, if that what you must resort to live. Then again, just throwing them all in jail will solve anything either. De har ju börjat prata, att jag såg någon jävla insändare i DN eller vad det var de nämnde om att de vill byta, det var någon som hade skrivit att de vill byta ut ett ord i nationalsången. Att den ska bli mer inkluderande. Jag vill leva, jag vill dö i Norden är ju inte så inkluderande. De borde ta bort Norden till frihet så att det blir jag vill leva, jag vill dö i frihet. Man bara, va? What? Motståndsrörelsen är den rätta rörelsen för ett fritt Norden. Hey, you wait! Well, you're a strange one. If you're looking for something, try over there. If you're wishing to someone, come this way. There, I give you a fortune. Now pay me, Michael. Jag vill leva, jag vill dö i Mecka. Det får de sjunga i deras länder. Tänker jag på. Vi kommer inte vidare här, så vi måste ta den där. Oj. L2. Jag vill mest överleva, det är det viktiga. One of the ciphers... Ah, just a soul relic. Just concern yourself with getting some rest for now. Your people will panic if anything were to happen to you. Yes.